Hej på er och välkomna till en ny video. Om 4 minuter kommer vi sätta oss hos mäklaren med köpare, säljare, alltså bank, ja. Och hela flytten kommer att ske, eller inte flyttlasset, men ni fattar. Vad säger man? Tillträdet. Tillträde. Ja, tillträde. Vi ska få alla nycklar, det är pengar som ska skickas och från och med idag kommer alltså jag att äga lägenheten. Så det här blir den första flyttvloggen, tänker jag. Det är lite att fixa, så att vi ska spackla och måla och fixa och dona nu i helgen. Så får vi se hur lång tid allting tar. Men det ska bli superspännande och om en liten stund så kommer jag att äga den här lägenheten. Dam, tadada! Det är nu dagen efter igår. Vi signade de sista papprena. Jag fick alla nycklar. Men sen så var jag inte i lägenheten igår alls i princip. För att flyttstäd var där. De hade städat för några dagar sedan. Men det blev inte ordentligt städat. Så de fick göra om arbetet igår. Och de kom inte förrän typ på kvällen. Så att tanken var egentligen att vi skulle börja renovera och lite så igår. Men vi kommer göra det idag istället. Så att nu är det då lördag och klockan är 20:12. Pappa håller på att packa bilen med lite spackel, måla färg. Ja, ni vet. Vi ska inte göra någon jättestor renovering. Men vi ska spackla, måla, fixa väggarna och lite sånt som är lite slitet. Så att renoveringen börjar idag och så får vi se hur lång tid det kommer att ta. Så att ja, vi drar. All right. Nu har klockan blivit 16:30. Förlåt att det ekar så mycket. Sovrummet är tejpat, taket är målat och vi har gjort en liten provmålning här på väggfärgen. Den är ganska ljusgrå, men ja, vi ska låta det torka och bara se så att den inte blir för mörk. Tycker du att de har städat bra? Ja, jättebra. Jättebra. Här i vardagsrummet har vi också tejpat, men, eller tejpat, vad säger man? Papprat. Men pappret tog slut så att vi har fått snicka ihop sista delen. Det här är liksom en typ påse man får ta i mat i liksom. Men det blev ju bra. DIY liksom. Så ska vi måla taket, väggarna. Ja. Först ska vi käka lite lunch, 16:30. Sådär. Nu har klockan blivit 17:05, jag sitter i bilen på väg till Rusta. Jag glömde såklart filma maten, men ni kan få en bild på den här. Det var jättegott. Vi tog bara liksom något ställe i närheten. Så att nu ska jag till Rusta då och köpa lite färg. Fick lov att köpa en liten energiboost. Ja, jag köpte alltså lite mera grå färg till sovrummet. Mamma hade den grå färgen och målade med till jobbet. Så att vi provmålade lite på väggen och det såg bra ut. Så att nu köpte jag en till burk. För det kommer inte räcka det som vi hade. Och tydligen så ska färgen först vara bra. Jag tänker att jag återkommer i frågan. Det känns lite konstigt att köpa färg på Rusta. För man vill ju liksom ha bra och hållbar färg. Men vem vet, den kanske är skitbra. Det är flera stycken som jag känner som har sagt att den är bra. Jag väljer att lita på det. Det blir väldigt ekonomiskt i alla fall. Så nu ska jag hem och hämta min taklampa som jag har köpt till sovrummet. För nu börjar det bli mörkt. Så att vi har något ljus i lägenheten ikväll.
Här ser ni den ljusgråa färgen. Så den ska jag ha här i sovrummet. Här ser ni också att vi har målat med pensel liksom längs med taket. God morgon och välkomna till dag 2 av renovering. Nu blinkar mitt kamerabatteri, vad bra att jag inte laddade det i natt. Jag ska visa er hur långt vi kom igår när jag kom fram. Men vi har med en hel del. Och då var vi ändå inte där förrän typ efter lunch igår. Och nu är klockan 10. Jag och mamma är på väg dit och pappa åkte tidigt i morse. Så att ja, jag tror att vi kommer hinna massor idag och ja, det känns skitbra. Okej, här har vi status sen igår. Taket är målat och väggarna är målade. Vi har målat ja, alla väggar ett lager, så att idag ska vi göra ett andra lager. Här håller pappa på att göra ett andra lager på taket och sen så ska vi försöka hinna måla väggarna två lager idag. I never got it, why'd you have to go? I guess this world's too slow for you. I think there's beauty in the gray, the cold, but you just want the gold. And there's no way I can beat it, cause I got no chance, no chance when it comes to her. She got the glitter and the fame, and I just wasn't enough for you. Klockan har blivit 2:30. Vi har köpt lite Max och fått upp mina balkongmöbler. Ska vi käka lite lunch? Måste filma sista målningen här. Mm. Sista! Nu är vardagsrummet klart. Taket har fått 2 strykningar och väggarna har fått 2 strykningar. Och i sovrummet har taket 1 strykning, men jag tror att det kommer räcka. Och väggarna har 2. Det som saknas nu är att fixa till den här kanten längs med taket. Annars är det klart. Vad lång det blev. Nu har vi gjort oss välförtjänta av lite bullar. 2 rum är klara. Vi får se vad vi gör med resterande. Klockan är snart 8 och nu släcker vi för dagen. I väntan på att allt torkar så har vi börjat preppa här i hallen med tejp och spackel. Tagit bort alla krokar och grejer. Ja, även in här. Så ska vi börja på det här imorgon. Vad är vi inne på för dag, pappa? Idag är det torsdag och vi började i fredags. Ja. Nej, det gjorde vi inte. Vi började i lördags. Lördags. Så de var här och städade. Ja. Lördag, söndag, måndag, tisdag, torsdag. Det här är dag 6. Dag 6. Jag har inte filmat så mycket nu de senaste dagarna. Jag har mest varit liksom jobbat hela dagen, skyndat mig hit, röjt.
för att liksom bli klar. Så att jag har prioriterat renovering och inte filmning, om man säger så. Men det börjar ta sig. Det har heller inte hänt mycket, liksom någon stor förändring sen sist. Vi har målat de här fönstren nu. Jag ska måla en andra gång. Tredje gång blir det idag. Målade i förrgår och igår. Men när man målar liksom vitt så... Ja, den färgen är mycket mer genomskinlig än de andra färgerna. Typ här, den här väggfärgen som är lite mer beige. Den behövde ju bara måla två gånger. Sovrummet är stängt för att det är liksom klart. Så här har vi det. Vi har tagit bort pappret. Och pappa har fått upp min taklampa. Ja, så att här inne är det i stort sett klart. Det är om vi skulle få för oss att måla även det här fönstret. Och då också elementet. Det ser ju liksom lite gult ut nu när man har målat allt det andra. Samma sak här, ser ni ju liksom att den här är väldigt gul jämfört med nu den vita väggen. Det var därför vi valde att måla de här fönstren, för det såg så himla gammalt ut i jämförelse när man hade målat resten. Så nu har vi liksom målat det vita vitt och här i hallen. Taket har strukits två gånger tror jag. Och även väggarna två gånger. Så att det är liksom lite småpill här runt dörrkarmen som ska fixas. Och sen har jag liksom, ett litet valv här. Och här inne ska vi göra en andra strykning. Så att ja, det har varit mycket små pill med liksom måla hörn och kanter och dörrkarmar och lister och sådär. Och sen också ja, väggarna här i hallen. Det har ju varit lite mer liksom stort arbete. Men idag är torsdag och på söndag måste jag lämna nycklarna. Där jag har nu bott i typ ett halvår och hyrt. Så att vi ska försöka flytta lite möbler i helgen så att jag kan så småningom börja bo här. Och så måste jag ju rensa och städa ut där jag har bott nu, flyttpacka och så vidare. Så det är liksom status. Nu väntar jag på mamma som håller på att köpa lite mer färg. För den har tagit slut igen. Nu har vi släppt penslarna och färgen för nu, ställt ur och börjar bli redo att flytta in grejer. Jag måste flyttpacka imorgon och ikväll. Och sen så blir det liksom det stora flyttlasset. Alltså det var så satisfying och bara skönt att få riva bort allting och ja, ta bort tejp och papper och få allt liksom på plats igen. För att det har verkligen varit bara en byggarbetsplats nu i en vecka. Idag är det ju exakt en vecka sedan jag fick nycklarna och tillträde till lägenheten. Så att, superspännande. Jag har nu två nätter kvar i min hyreslägenhet. Så sjukt. Jag har inte fattat än att jag ska flytta. Men det sjunker väl in så småningom. Så att nu så ska vi unna oss själva här med lite pizza. Mums. Jag älskar ju sån här banan- och currypizza. Många hatar ju det, men jag tycker att det är asgott.
Hej hörni, jag sitter och redigerar den här videon och inser att jag inte har avslutat vloggen. Så att jag gör det nu. Glöm inte att prenumerera för att det kommer fler delar. Nästa flyttvlogg blir liksom det stora flyttlasset när jag flyttar möbler och börjar bo i lägenheten. Så prenumerera så att ni inte missar det. Tryck gärna en tummen upp om ni tyckte om den här videon, så hörs vi nästa vecka. Puss och kram.